Oj. Hej. Vilken rolig hatt. Rolig hatt? Nej, inte rolig. Det ser blå ut. Min mamma har alltid en blå hatt. Nej, ja. Vad heter du? Isabel heter jag. Vad ska du sjunga då? Hard to do med Gavin James kommer jag att köra. Okej. Okay. Mm. Oh, I've been thinking, but I don't wanna leave. This house isn't home to me. I'm tired of losing everyone I see. But now that you're here, it's a hard thing to do. Trying to hold on. But I need you far more than I ever want you. It's such an unnatural thing we do. Falling in love, you're so hard to do. Hard to do. But I need you far more than I ever want you. It's such an unnatural thing we do. Falling in love, you're so hard to do. Hard to do. Nej, men sången, nej, men du är ju, alltså du är jävligt mysig, det är du ju. Och jag tror du får bara jobba på liksom. Ja. Vi måste ta alla andra i beaktning också, det är ju så liksom. Det gäller att man har en chans, det verkar som en bra tjej sådär. Då vill man inte bara skicka vidare för att skicka vidare dig. Nej, men just nu så måste du faktiskt jämföra lite med alla. Och jag tror att det står inte riktigt ut, inte idag i alla fall, vännen. Men tack för att du kom. Tack jättemycket. Hej, hej. Hej.